Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel. Dagens film är Alien från 1979. Filmen i korthet. Ja, det här är ju Director's Cut från 2003. Den har några mindre ändringar i vissa scener, men ändå. Besättningen på gruvtransportskeppet Nostromo växer ur sin nedfrysta sömn. Långt från jorden i Cetar-Ticuli-systemet. De har fångat upp en signal från en avlägsen måne och måste undersöka om det är en nödsignal eller något annat som kan tyda på liv. Efter en tuff landning så hittar de källan, ett stort kraschat helst skoformat rymdskepp som visar sig innehålla liket av en utomjordisk pilot och en last med underliga ägg. En besättningsmedlem faller snart offer för en parasit som kryper ut ur ett av äggen och snart så har resten av Nostromos besättning ett stort problem att hantera. Det är bra summerat. Det är ju intressant hur hela det där skeppet såg ut som kom från den där alien-rasen. Hur allting var format och allting. Ja, det kan vi tacka H.R. Giger för. Schweizisk surrealistkonstnär som har gjort mycket med sån här airbrush-konst. Och han är ju välkänd för sina, vad ska man säga, biomekaniska skapelser. Så att ha de här rymdskeppen som är som att man nästan är gjord av kött och designen på den här varelserna i filmen liksom, att det är han som står ansvarig för det. Det är liksom hans signum, den där estetiken. Och sen så gillar jag också att det är mer som ett mysterium. Att det sakta men säkert kryper fram istället för att det liksom är... jag har känslan av att dagens skräckfilm så ska det liksom alltid vara in i ansiktet hela tiden och ska vara på en. Men det är väl den typen av skräck som görs idag. Intressant ordval med tanke på vad som händer i filmen. Ja, det är ju sant, men du kanske förstår lite grann av vad jag menar. Ja, bra. Ja, det är ju en grej där med den här filmen att den är ju klippt på ett lite annorlunda sätt som sagt. Och det var ju någonting som de fixade till 2003 då. Den här Director's Cut-versionen som tar med en del scener som blev bortklippta i originalet. Och det är ju någonting som ja, det är mest som en kul grej. I många fall kan man ju tycka att Director's Cut är liksom en slutgiltig version av filmen, men det är inte den perfekta versionen av filmen så, utan det är mer liksom som en kul grej att ha med de här bortklippta scenerna. Och då är filmen klippt lite annorlunda för att ta med de scenerna också. Det är en film som inte är något mycket längre än originalet av den anledningen. Så då får ju filmen ett annat tempo också. Det är ju också en grej som jag tycker är skönt att de har tagit med mer saker som kanske fyller ut vissa saker från det som inte var med från originalet, men liksom inte lägger till för mycket. Eller att de behåller för mycket. Och att det liksom blir liksom ett bra tempo. Och sen så var det också det här skämtet som vi drog att hade det inte varit för den mänskliga dumheten så hade det kanske inte blivit en film att man måste gå liksom och undersöka saker. Ja, men vad är det här för någonting? Kolla lite närmare, det rör sig. Och så sen så istället för att liksom springa ifrån så tittar vi ännu närmare och sen så är det kört.
Det där ser intressant ut. Jag måste peta på det. Ja, liksom vi har en besättningsmedlem som har en utomjordisk parasit. Så vi sätter honom inte i karantän, utan vi liksom, nej men det, nu tar vi ut honom. Allt får fortsätta som vanligt. De ignorerar alla säkerhetsprotokoll. Det är faktiskt en kul grej med den där scenen i kafeterian där med när Kane ligger där på bordet. Att de var faktiskt inte beredda på vad som skulle hända. De var bara inställda på att ja, nu ska den här scenen filmas och den ska gå si och så. Men de hade inte liksom etablerat vad som skulle hända. Så liksom, okej, nu ska ni bara reagera på det här. Och det gjorde ju att liksom, de var inte alls beredda på att han skulle råka ut för det han råkade ut för. Och så deras liksom, omedelbara reaktion, den är autentisk. Jag gillar när directors väljer att göra sånt. För det blir mer realistiskt hur de reagerar. Ja, men jag gillar ju bäst den karaktären som Sigourney Weaver spelar. Hon var väl mest inställd på liksom regler. Ja, men vi måste följa det här och det här går inte. Och jag menar, hade hennes karaktär fått bestämma hur allting skulle ha gått till, så hade det ju blivit en kortare film. Det hade liksom bara blivit, ja men vi måste typ göra karantän här, ni kan inte komma in och nu far vi. Ja, hon har ju någon roll där som ska man säga, som en säkerhetsofficer på skeppet. Och det hon säger ska ju gå då, men då är det ju den här den här medicinska som har sina egna direktiv, om man säger så. Är han en produkt av företaget? Ja visst, det är ju en grej där att de etablerar ju inte tidigare i filmen att ens den teknologin finns. Men det är ju någonting som sen byggs vidare på i senare filmer. Att det här storföretagen i princip styr världen, och utifrån detta har de en massa komplicerad teknologi. Men också om vi snackar scenkonstruktion och rekvisitan och allt det här. De har ju det här med rymdskeppets datorer och allting. Det är ju väldigt grundläggande saker. Det är ju liksom 70-talsdatorer. Vilket man kan förstå. Men de gjorde inte så mycket för att det ska se särskilt framtida ut på den nivån. Och det tycker jag är en intressant grej. För då har man det här att företaget har tillgång till den här avancerade teknologin. Men också det här är väldigt grundläggande. Och det är liksom att ett enkelt gruvskepp kanske inte får så avancerade saker. Jag tror det är mycket för att de kanske inte behöver så avancerade saker. Utan de är byggd för att de ska hålla länge och ge alla klimat, istället för att de ska vara högteknologiska som kostar mycket mer. Så de ger dem bara egentligen vad de behöver och att de ska hålla sen. That's it. Jag vill prata också om det där att i bokversionen av filmen så etablerar man ju också varför de här tangentborden ser ut som de gör. Och de är liksom täckt av symboler snarare än bokstäver. Och det är ju också en sån här företagsgrej, som ett bildspråk som alla ska kunna förstå. Ja, det är ju smart. Så att man inte behöver översätta på alla språk när man ska lära nya piloter och grejer. Så de behöver bara alla lära sig samma bildspråk. Också en sån kostnadsfråga skulle jag säga. Och det passar ju bra in i loren tycker jag. Jag är väldigt väl genomtänkt, och tänkte det här med specialeffekterna. Att man har ju använt mycket med perspektiv. För det är de här byggda modellerna av rymdskeppen som ska se ut som att det flyger. Man har de här scenerna inuti det här hästskolskeppet. Och då har man ju använt jag har för mig att det var Ridley Scotts barn faktiskt
i rymddräkter som fick gå in i en modell för att den här stora pilotens liksom teleskopliknande styrmekanism, att det skulle se mycket större ut. Det är snygga skeppsinteriörer och trovärdiga miljöer. Snyggt gjort med vädret också. Det är liksom att etablera att det här är en farlig miljö. Jo, scenografin är fantastisk i den här filmen. Det är också så här väldigt snygga liksom långsamt gående liksom filmningar av skeppet när det rör sig och allting. Så att det blir ju väldigt stämningsfullt där också. Så att... Ja, det är många scener som är liksom uppbyggda så, liksom stämningsbyggande perspektivscener. Och det är ju någonting som faktiskt har klippts ner lite i Director's Cut. Att, för att ge mer utrymme till mera scener med liksom skådespelarna i. Men de är ändå där och liksom tjänar ju sitt syfte, så det är ju stiligt ändå. Sen är det också underhållande hur de använder den här eldkastaren. Ena karaktären som typ går runt och liksom onödigt liksom sprutar ut liksom en massa eld. Och det hade ju liksom varit bättre att försöka spara det för att ta koll på det här monstret istället för att liksom använda upp allting. Och sen när det väl kommer då är det liksom för sent. Men det är väl också någon sån där grej att de kanske inte vet hur det funkar och så sedan så kanske de är ovan vid utrustningen. Men det är väl bara min gissning då liksom. Ja, jag tänker liksom att när han kryper runt där i ventilationstrumman, Dallas, att han blåser ut en massa eld i de här utrymmena innan han kryper framåt. Liksom. Det är ju som en säkerhetsåtgärd. Liksom att han vill vara 100% säker att det inte är någonting framför han. Och jag tänker att det är mer som ett nervöst beteende än ett logiskt beteende. Liksom att det spelar ingen roll hur mycket bränsle han förbrukar. Ja, han vill bara bränna den där saken om den är någonstans. Alltså det funkar ju bra liksom så länge man liksom kör såna här korta bränningar. Och inte använder upp allting på en gång. En annan grej som jag tyckte var intressant med skådespelandet är ju hur Ian Holm som spelar Ash, att han har ett väldigt, vad ska man säga, hans sätt som han för sig och hans brist på emotionella reaktioner, medan de andra i besättningen blir liksom väldigt upprörda av det som händer. Liksom att han, det är snyggt skådespelat för att liksom antyda att han vet vad som är på gång på ett helt annat sätt. Men också att han har sin speciella attityd och sitt perspektiv. Ja, det var den här Android. Precis, ja. Det var ju som att han beundrade ju liksom hur den här alien-varelsen renheten i den, men liksom ändå att han liksom på något sätt förstod att den var farlig. Ja, men visst, han uttrycker ju ett förakt för mänskligheten och sådär också. Det är någonting som återkommer i senare alien-filmer också. Nu ska jag inte gå in på allt för mycket analys, men alltså det finns mycket med det där och hur androiderna i alien-filmerna har en särskild roll där och får både agera kritik av mänskligheten men också ett hot som
liksom en fundamentalt avlägsen skapelse. Sen så tycker jag också om, även fast det kanske inte räknas som en karaktär, så tycker jag om katten i den här filmen. Jag instämmer. Den är jättegullig. Det är liksom ändå att det blir liksom lite sådär små jump scares, men det är ändå liksom gulligt på något sätt i allt det här hemska liksom. Ja, den beter sig som en katt. De är duktiga på att skrämmas. Jonesy, ja. Och den har ju liksom mer djuriska instinkter, att den förstår att det här är farligt, och att istället för som människorna som är liksom nyfikna liksom, så är det som att den springer ifrån och försöker liksom överleva, medans de korkade människorna måste liksom försöka undersöka mer och faller i liksom fällan. Den där saken verkar vara farlig. Jag måste peta på den med en pinne. Ja, du har ju den här scenen när Brett blir dödad av den fullvuxna utomjordingen där. Att Jonesy väser åt varelsen och liksom han inser ju alldeles för sent vad som egentligen är på gång bakom honom. Det är en väldigt snygg scen där, att när varelsen tar honom, att då ska att kameran fokuserar liksom på kattens ansikte, liksom stirrar. Och det är någonting som är i originalfilmen. Medan i Director's Cut så kommer ju in de här andra besättningsmedlemmarna och se vad som händer. Och det är ju liksom frågan om vilken version av den scenen man tycker bäst i sådana fall. Mer katt. Att jag instämmer. Men det är också en smaksak. Annars så tycker jag ju att filmmusiken passar väldigt bra. Väldigt stämningsfull orkestermusik som för fram stämningen. Men om man liksom ska gå in på det negativa i filmen, då är det liksom de här blinkande effekterna som kommer senare in i filmen. Det är alltså, jag vet att det för fram spänning, men de hade kunnat tonat ner det lite grann, för att jag tror att om vi säger att det är en person som har epilepsi, eller om man bara är en person som tycker att det blir för jobbigt när det är liksom för mycket blinkande lampor, för att även om man liksom inte har epilepsi så kan det ändå vara jobbigt för ögonen. Men det blir värst för de som har epilepsi. Så det är väl egentligen den enda kritiken som jag har med filmen. Jag håller med där. Jag tycker också det är väldigt obehagligt med de där intensiva blinkande scenerna. För de pågår alldeles för länge. För jag menar, det blir ju mildare senare ju mer scenen drar ut. Men just det här intensiva håller på alldeles för länge. Jag tror inte det verkligen behöver det. Annars så håller jag med dig om att när de skulle kliva av, de hade kommit ner på den här månen, att ljudeffekten när de liksom klev av, att det var liksom en väldigt speciell. Jag tyckte det var en cool ljud. Vad kallar man det för? Sound designer är väl på engelska, men vad säger man på svenska? Ljuddesign. Är det ljuddesign man säger? Är det ljudbild om man tänker på hur det liksom ligger ihop i samspel med andra saker? Då är det en ljudbild jag tänker på.
just hur de försöker få ljudet så att det blåser som väldigt stormblåst. Men de gör det också så att det ska låta som att de hör genom mikrofoner. Så man hör att det spikar i mikrofonerna. Jag tycker det var ett väldigt snyggt sätt att göra det på. Och även alla liksom ljud när man hör från datorerna. Att det känns ju som såna här tidiga datorer från typ 70-80-talet. Att vad är det man säger, det är väldigt analogiskt ljud, eller hur ska man förklara liksom det? Jag vet inte om det finns någon förklaring på hur, men det är ju liksom idag så blir det ju liksom väldigt retro. Men det liksom, jag har svårt att komma på hur man ska förklara ljudet. Ja, det är lite charmigt det där. Ibland får ljudet lite så här 8-bitars kvalitet. Och det var det jag tyckte var häftigt med blåsten och stormvindarna där. Och de här svällande basljuden är också rätt coolt. Används oftast. Fundera på vad är det som skulle kunna gjorts annorlunda, övriga tankar, och det är väl har vi egentligen gått in på lite grann det här med de blinkande lamporna man kunna tona ner lite på, men det är liksom i övrigt så har jag väl liksom ingenting att lägga till eller som jag tycker att de borde ta bort, och det är väl mycket som förklaras i senare filmer om hur den här alien-rasen funkar. Men det blir ju, jag tycker ändå att det är bra att det är som det är, att det blir som ett mysterium, att de vet liksom inte så mycket om hur den funkar, utan det är någonting som man får veta senare. Så på så sätt så tycker jag att det är bättre att det är som ett mysterium. Jag hade varit intresserad att se hur det hade sett ut och se från någon scen i alla fall ur kattens perspektiv. För den sprang ju lös ganska länge. Och som filmen utspelar sig så känns det som att katten mötte på den här alien flera gånger. Så det hade varit coolt att se från kattens perspektiv. Alltså det håller jag faktiskt med om. Det var bara en intressant grej som jag skulle vilja se. Ja, absolut. Jag skulle säga det att det här är ju den första rymdskräckfilmen i modern tappning. Innan dess så var ju sci-fi mest fokuserad på andra teman. Liksom utforskande och mystiska världar, spekulativ framtid. Alien är ju mera skräck i rymden. Man har jämfört det med spökhusfilm. Och etablerade ju då att sci-fi kan också få vara riktigt otäckt. Och det som jag sa tidigare, att Nostromo-skeppet är ju uppbyggt på ett sånt sätt så att det påminner om ett stort läskigt gammalt hus med de här spirorna. Och Giegers design av själva varelserna är ju också någonting som är vad ska man säga, psykosexuell skräck. Att det finns en djupare rädsla i sättet det är uppbyggt som. Att det handlar om en rädsla för liksom fysiska övergrepp och så här. Att det någonting främmande utnyttjar din kropp. Ja, men sen när jag tänker så här på övriga tankar, så det här är väl en av de filmerna som typ väldigt mycket modern popkultur liksom har fått inspiration av, bland annat liksom vi tar
Nintendos Metroid och även Half-Life och liknande. Så att det är ju... Och Contra. Och Contra. Definitivt. Typ i de flesta Contra-spel slutbanorna brukar vara såna alien. Med just den designen som Johannes pratade om. Det gjordes ju faktiskt ett Alien 3-spel till Super Nintendo som var liksom Metroid-stil på. Såg jag faktiskt på en marknad för ett år sedan. Och i och med att det är en sån här samlarobjekt så var den svindyr, ska jag säga. Ungefär hur mycket? Över 1000 spänn. Bara för kassetten. Jo, men alltså det är ju det. Alltså vi säger om vi tar såna här NES-kopior och för den delen SNES. De spelen är liksom i början av 2000. Då kunde du liksom få tag på många spel för bara ett par få hundralappar. Nu är det liksom uppe mot närmare, om vi tar typ bara Typ kända titlar. Kända titlar, så är det ju alltid från bara liksom själva kassetten. Då är det ju typ 500 någonting. Eller till och med 1000. Och med kartongen och allting. Manualen och i bra skick så är det ju någonstans mellan 1000 och uppåt. Eller till och med mer. Så det är ju mycket av de här liksom äldre spelen som har gått upp i pris. Så att det är ju... En annan övrig tanke här är ju att John Hurt som spelar Kane, han fick ju också göra om sin roll i Spaceballs. Som ett litet skämt där vid slutet. Ashs skådespelare Ian Holm är ju också känd för att han har spelat den äldre Bilbo i de här Sagan om ringen-filmerna. Ja, just det. Det är kul att se de här skådisarna i betydligt yngre format. Jag ska också säga det att själva varelsen, det var ju någonting som gjordes med ganska enkla medel. Det är mycket perspektiv, det är mycket ljussättning. För i många scener så var det faktiskt så att skådisen hade inte på sig något särskilt. Utan han hade den här hjälmen då för att ha det här konstiga huvudet. Sen var det bara en kroppstrumpa och typ skumgummi fastlimmat för att den ska ha som en omänsklig form. Man utnyttjar bara ljussättning och liksom sådana grejer. Och det är sen först i nära slutet där man får se liksom en hel kroppsfigur. Och då är det mer liksom tydligt att det är en människa indirekt. Och det är någonting som man sen har försökt att undvika i senare Alien-filmer. Alltså det är fantastiskt vad man kan göra med lite ljus och rätt vinkel med en kamera. Hur man kan få saker att se helt annorlunda ut än vad det egentligen är. Och det här är väl en av de filmerna som det var väl innan green screen och CGI-tekniken började liksom komma fram. Så det är ju väldigt snyggt hur de liksom har byggt upp allt. Jo, praktiska effekter, det är häftigt. Men det är inte en lätt sak att åstadkomma och få det rätt. Ja, det är ju liksom... Den har ju gränser, det har den. Den har ju gränser, men det är som att vissa gånger så känner jag att det blir snyggare, men det är synd att det har blivit lite grann en utdöende konst. Men jag kan ju förstå att det kostar en hel del och en massa tid för den delen. Man behöver rätt personer
vad man ska göra det. Jag vet inte, jag kan inte komma på något mer. Är det... Ja, jag ville mest dra det här om specialeffekterna. Att det var liksom mycket gjort med enkla medel. Samtidigt så har man de här avancerade miljöerna med kulisserna som är väldigt ingående och snyggt gjorda. Tänkte på, då kan vi ju gå in på eventuella idéer till nästa gång. Ja, vi har ju pratat om Predator också. Om man skulle ta första av den filmerna, eller om vi fortsätter med Alien kanske. Eller om vi ska se... Vi hade en annan film med oss den här gången också. Parfymen. Mm. Exakt, Parfymen, ja. Den lät ju också väldigt intressant. Jo, absolut. Alltså det är ju både Parfymen och så sen så det var ju inte så länge sedan vi såg liksom en Arnold-film, med tanke på att vi kollade ju på Jingle All The Way bara för ett tag sedan. Men det är alltid kul att se fler av actionfilmerna som man har varit med i. Sen så tänkte jag att säga att release-schemat för avsnitterna kommer att bli på fredagar istället för onsdag, men det kommer att vara samma tid, klockan 16:00 svensk tid. Resterande tider står i beskrivningen, så att det behöver liksom inte vara oroliga, utan det är någonting som jag själv har valt med tanke på att jag gör större delen av editeringen, så att det kommer ändå att komma ut ett avsnitt per vecka. Så att det behöver ni inte vara orolig för. Men jag tänkte, om det inte är något mer så kan jag önska er hej och adjö för den här gången. Yes, hej då. Tack för mig.